Kalle Johansson, han är bror till fröken Johansson. Fröken Johansson går i sällskap med herr Andersson. Fastän Pettersson, Ville Pettersson, som bor vägg i vägg med Johansson, har ett längtansmål i sitt nyckelhål, ser han in till fröken Johansson. En trappa över gården blommar en pelargon, och varje vattenskvätt droppar på Janssons tvätt. Kalle Johansson bor i samma hus och trappuppgång som fru Andersson, Ada Andersson, som har bjudit honom in en gång. Fröken Andersson kilar stadigt med herr Pettersson, fast i hemlighet blir hon kall och het när hon möter Kalle Johansson. Två trappor över gården, där drar de ner gardinen, och ifrån Janssons kök osar det fläsk och lök. Ville Pettersson slinker in en dag till Johansson. Fröken Johansson, alltså syrran till herr Johansson, sa till Pettersson: kära söta någon, jag tror Kalle är hos Gustafsson. De har TV där, vi har ingen här, men stig in och sitt, herr Pettersson. Tre trappor över gård gnäller en dörr någonstans. Spelar ni piano? Nej, det är ovanpå. Kalle Johansson såg på TV hos herr Gustafsson, och på vägen hem mötte han, ja vem, och mig lilla fröken Andersson. Fröken Andersson gick och väntade någon, det var säkert på herr Pettersson. Fröken Andersson hade blå ögon, och då drunknade Kalle Johansson. Fem trappor över gården pladdrar en undulat, där sladdrar kärringar om andra kärringar. Kalle Johansson sa det då till fröken Andersson: strunt i Pettersson, han är si och sån, men stig in hos Kalle Johansson. Men du store någon, där satt Andersson, glodde snett på fröken Johansson. Fröken Johansson kysste Pettersson, jag kysst till, sa Kalle Johansson. Sex trappor över gården, där kuttrar duvorna, och fröken Andersson med Kalle Johansson.